Hej och hå, Ljungma Jansson, redan friska morgonvinden, någonting, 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 och sjung hej och hå. Och med dessa folkkära toner vill jag bara deklamera att jag ska möta Marcus Virta utanför Teater 3, och vi ska se om typ en kvart, och vi ska se Little Shop of Horrors, en amatörproduktion som har ganska hög, liksom, jag har sett den här konstellationen av folk förut, och ganska hög nivå på, de har hållit sig på en väldigt hög nivå, varken gått upp eller ner, utan de, så följ med mig när jag går på teater för första gången på några dagar. Jag har ju varit nästan en vecka i Skåne nu, så jag tänkte jag skulle visa hur bra skånska jag pratar. Nu har vi parkerat cykeln här. Och vi ska nu gå över övergångsstället. Och där borta ligger Teater 3. Jag vet inte om det här riktigt är skånska eller liksom... Jag tror att det är Malmö skånska, för jag tror att Malmö skånska är lite finare. Det här var nog... Jag gjorde lumpen i Hässleholm och där pratade de så här. Så här är jag nu i teatern. Här var jag senast och såg en väldigt bra uppsättning som heter Vi möts i gryningen. Som nu, jag tror att den går idag också. Jag har missat helt att marknadsföra den här, eller prata om den här, på fri scen i Kulturhuset. Så gott folk, jag är tidig och Marcus Virta är också tidig. Eller ja, han sitter på uteserveringen här på den vegetariska restaurangen. Han regisserade senast som jag var med i, nej, som jag jobbade på, Så som i himmelen på Oscarsteatern, och jag har ju varit nere i Malmö nu och sett Så som i himmelen på Malmö Opera, så vi kommer ha massa att prata om. Kan jag ha påverkat honom så att han nästan är vegan? Så att han nästan är vegetarian? Och är det hans barnvagn? Frågorna är oändliga. Okej, det här är typiskt. Min kompis Martin bara dyker upp hela tiden och ska se saker som vi ska se och umgås med oss hela tiden. Och det är väldigt konstigt. Jag ville se, jag har kontakt med Robin innan, så tänkte jag passa på att se honom också. Du är så välkommen. Jag gör det. Det är väldigt... Okej, nu är jag här. Och här kan man skanna programbladet. Okej, här är vi på TV3. TV3. Ja, det är ju topp. Ja. Nu är det paus, gott folk. Och vädret är fint. Okej, så jag måste börja gå på... Den här grabben jobbar numera... Jag tror han jobbar i Uppsala. Han jobbar numera på Stadsmuseet. Så, och dit ska jag, måste jag gå. Och köpa på jazzlunch. Fredagar. 11.30-13.30. Gratis konsert och billig lunch. Så, nu går vi in igen.
Okej, gott folk, kommer ni ihåg som att jag pratade om Möt mig i gryningen? Martin ska gå och se Möt mig i gryningen. I sista föreställningen idag. Ja. Tack för att du tittade. Du får jättegärna kommentera, prenumerera, följa, gilla. Vad gör man med? Dela. Det gör att andra hittar och jag blir lite gladare. Och har du några åsikter eller tycker någonting bra, dåligt, så kommentera det här nedanför i kommentarerna. Så svarar jag lovar.